Jag ska berätta att idag kommer Jan Guillaumes åttonde del i romansviten om 1900-talet, det stora århundradet. Nu har vi kommit fram till 70-talet, det röda 70-talet, ett decennium som Guillaume själv gjorde sig ett namn som grävande reporter. Mm. Välkommen. Tack så mycket. Kan du berätta om den här boken? Eh, vad handlar den om? Ja, 68 var ju den, den kul sidan av saken. Alltså när man hade roligt och det var fint att vara vänster. Och liksom, morgondagarna sjöng, som Jan skrev Och, och, och e, Framtiden såg ljus ut. 70-talet är en annan sak, för nu kommer terrorismen. Mm. En tid lika präglad av terrorism som vår tid nu, fast det har alla glömt. Va? Mm. Och, e, det, var ett, det var ett krig mellan säkerhetstjänsterna i Europa och e, studentvänstern kan man säga. –som var på liv och död. –Hur, så, hur såg den...? Förlåt. Ja, men det är en väldigt hård eh, värld du beskriver ja, den här. Och jo, jo, men hän, det var många som dog och det var många som åkte in mm. på livstid. Och, eh, så det var hårt, mm. visst. –Det är självupplevt en hel del av ja, det här. –Ja, det kan du ge det på. <laughs> men kanske inte alla detaljer. Du har tagit nej, lite nej. friheter. Mm. Jag, jag tänkte på hur, den här, den här eh, motsättningen. Kan du förklara hur den såg ut mellan säkerhetstjänsten eller makten och vänstern? Det är alltså... lek Ja, det var det därför att eh, inom säkerhetstjänsterna så hetsar man upp sig på det sätt som man alltid gör alltså som de gör med muslimer idag gjorde de med oss vänsterstudenter kan man säga på den tiden. Så att de trodde att vi utgjorde ett hot mot staten och då är det deras uppdrag, uttalat eller inte uttalat från den politiska makten att verkligen få stoppa oss. Mm. Och det bästa sättet det var ju att få oss att bli våldsverkare. För gäller det våld så kommer staten alltid att vinna. Mm. Mm. Alltså det de, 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 de spelar ingen roll vad studenterna hittar på. Staten kommer alltid komma med flera äh, våldsinslag. Till slut Flygvapnet, om inget annat, hjälper. Dem. Mm. Hjälper den sanningen även idag tror du? N när du När ser med dina erfarenheter. Ja, det tror jag. Alltså att, att, ähm, det vore ju fantastiskt om folk kunde tänka efter i den hysteri som råder idag, så att, ja, men Så här var det för några decennier sedan, fast med lite omvända sedan förtecken. Vår tidsterrorism kommer säkert också försvinna. Och så blir det någonting annat, antagligen något mycket farligare. För eh, muslimerna är ju inte farliga, men ju Börjar man utse Ryssland till fienden på samma sätt som muslimerna idag då blir det allvar. Mm. Boken handlar ju om, om IB-skandalen. Inte för att avslöja för mycket, kanske. Du har ju skrivit om slutet lite mot... hur... Det blev i verkligheten ja, ja, eller? Jag, jag har skrivit kontrafaktiskt ja. som det heter. Är det ett alltså, drömscenario du ja, tänker? Ja, ett av mitt livs största misstag någonsin. Ja. Som jag än idag kan vakna på, när, på natten kallsvettad hur kunde jag vara så dum? Är att vi valde fel advokater när vi ställdes inför detta. misstänkta för spioneri mm. ja Peter Petersburg. Ja, då tänkte jag så här, vi ska inte ha några kända advokater som bara provocerar domstolen. Vi ska ha eh, gamla stötar sådär. Det var ett misstag. Och du, vem var, skulle du haft, Vi skulle ha haft Henning Sjöström ja. och Leif Silbersk. <laughs> då, då hade vi vunnit. Och, och det misstaget, jag kunde inte hålla men nu ska jag reparera det där. Ja. Så, I den här versionen av IB-affären, då blir det Henning Sjöström och Leif Silbersk. Och då blir det andra bollar. Ja. Fast han heter Sjöstrand. Henning Sjöstrand och Lars Silberman heter mm. honom, ja. och, och huvudpersonen, du har liksom delat upp dig själv i två delar lite grann. Ja, gärna. det kan man säga. Mm. Så att jag läste ju juridik. Och jag var som klippt och skuren för att bli jurist. Jag känner jag än idag att jag kanske borde ha blivit. Men genom olika tillfällen så blev jag journalist. Så att jag har gjort en sån där sliding door. Så att, what if? Om jag nu inte hade blivit journalist utan verkligen blivit jurist. Hur hade det gått då? Mm. Ja, Det är det jag berättar <laughs> Men nu skriver du ju om ett decennium som ganska många faktiskt har upplevt. Är det. Det, det är svårare? Nej, det är det inte. För att då, då, då behöver man inte förklara sig så förbaskat mycket. För att då finns det igenkänningssignaler som ju många läsare från och med nu kan, kan liksom, eh, ta till sig. Så att jag behöver inte skildra så mycket som med 20-talet. som ingen av oss mm. har någon, någon kontakt med. någon jag tänker också på, vi är mitt inne i en valrörelse. Mm. Eh, i politik överallt. Hur skiljer sig dagens politiska värld mot den på 70-talet? På 70-talet fanns det ju tydlig höger, och tydlig vänster. Ja. Idag har vi tydlig höger. 40 procent är höger, eller extremhöger. Liksom, alltså, Vänsterpartiet står lite till höger om Socialdemokraterna modell 75. Mm. Och Socialdemokraterna idag är ett sorts icke-parti, ett mittenparti. som Stefan Löfven själv säger. Så att det, det finns, idag har vi inte en höger-vänster-motsättning. klasskamp, liksom inte mot kapitalet eller för kapitalet. Eller någonting sånt, utan det är ett, mycket surr i mitten och då så är det då rasat. Hur som... skulle du beskriva ja. dagens motsättningar? Då? Ja, det, det är, ju, det är ju etniciteten som har blivit det viktiga, stället för klassen. Eh, högerpartierna som ju är starka, de är nästan 40 procent av de här tre högerpartierna. De eh, ser etnicitet som grejen och inte klassen. Det är inte, det är inte de rika som är fienden längre utan det är liksom främlingen. Och det är ju kolossalt otäckt egentligen. Varför har det blivit så tror du? Eh, en förklaring är den här strävan mot, mot mitten. En tänkare sa att um, som soci socialdemokratiskt tänker så, man får inte provocera radhusägarna i Nacka. <här> och är det så att alla ska slåss om radhusägarna i Nacka, om deras röster, så blir det inte mycket ideologi. utan det blir... Är det för stor medelklass? Eller, är det, är det det menar? Ja, eller inbillad medelklass. Mm. Alla tänker sig vara medelklass, och då tänker politikerna det också och så blir det kamp om radhusägarna. i nacka. Mm. Du har ju varit med länge, men det lär vara så att du aldrig tidigare har röstat. Det är sant. Jag röstade i franska ja, presidentvalet, och röstade fel. Domt nog. Men, men nu då. tänker du göra det. Ja. Varför? då? Därför, nu börjar det likna folkomröstning. Jag har röstat i folkomröstningar. Mm. Nu börjar det likna folkomröstning för eller emot demokrati. Och då, då kan man inte hålla sig borta längre. Har du bestämt dig? Jag har tre partier att välja mellan. Hur, hur resonerar du? Då? Alltså de som, är mot, de som är mot rasismen, det är de, det, mm. de partierna. Och det är självklart vilka det är. Det, det är de som man måste rösta på. Vad mm. mm. står på spel i det här valet? Högerns ytterligare frammarsch, eller äh, att man bryter den frammarschen. Mm. Mm. Du, äh, du ska skriva två böcker till. i den här mm. serien. Mm. Vad får vi läsa då? kommande 80-talet är att satsa på dig själv. Ut med all vänster, höger. Sossarna blir höger runt om. Thatcher, Reagan, Reaganomics. Den enda vägens politik, såklart. Och sen så kommer 90-talet som är en fortsättning på det, men där har jag en överraskning i beredskap. Okay. <laughs> överraskning. Kan, kan, du, kan du hinta lite om vad det kan vara? Uh, uh, ja, det är en återkomst som kommer att... Ah, det, är, det är en karaktär som återkommer. <laughs> en, en återkomst som kommer att drabba familjen och omgivningen med häpnad och skräck. Med ah. militärgrad kanske? Ja, han... han, han, ja, han mm. Den militära graden för att vara exakt är SS-Oberstorban 4. Okay. Okay. Mm. Men du ligger ju uppe i 80-talet och det här dig lika nära som 70-talet? Nej, naturligtvis inte. 80-talet är ju min vänstersynpunkt. Det dystert, äh, dystrare än den här kampen som vi i Sverige vann. Vi vann mot säkerhetspolisen och underrättelsetjänsten i Sverige. Och det var vi ensamma om i Europa. Tack så mycket. Tack så mycket. Det som döda drömmar sover aldrig alltså handlar det om. Mm. är faktiskt slut för idag. Vi tackar alla som har tittat. Ja, tack för oss. Hej då.